Känna fiskfena, som Niklas skulle ha sagt. Det var en fredagskväll i augusti 1990. Vi spelade på ett ställe mellan Trelleförs och Örebro. Det var ju någon jävel som har 40 års kalas, 58 gäster. Kosmos, doktor Kosmos, på sin gröna moped kommer här världens bästa veterinär. Kosmos, doktor Kosmos, han är fan djurens allra bästa vän. Här var dansport med folket på lördagsnatten. Över nejden gick ropen, spelösketten, här var tjo, här var... Vi säger som bo att det var för jävligt.